3/10 och jag tänkte göra så här nu att om USA visar grönt nu då vid stängningen för OMX30 så går ur mina positioner som jag har köpt där på 16.23 och 16.37 där. Och visar det grönt då går ur som jag sa och då får jag en röd kryss där. Och tar jag den förlusten där. Ja. Jag får till 15.52 idag. Säger gang. Hjulet. Men. Jag har gått över den trendlinjen där. Och så nu bara vänta in. Får gå över här. Det är. Visst det är ett jätte. Tjockt motstånd, men ja, visst allt kan hända. Vi kan ju pumpa på vidare uppåt. Yes, men vet ni i alla fall, det är min plan. Visar USA grönt, då går ur jag. Mina korta positioner, yes. Ja, vi syns efter stängningen. Hej svejs.